Ja, det här kapitlet kommer handla om räta linjer. Till skillnad från förra som, och egentligen de två första, handlar om andra grads funktioner och andra grads kurvor. Och det var ju kurvor, glada eller ledsna munnar och sådär. Som ni ser nu så är det räta linjer som det kommer handla om, uteslutande det här kapitlet. En rät linje skriver man på den här formen, y lika med kx plus m. Den här formen finns i era formelblad också. Det är en av två formler som vi kommer använda under det här kapitlet egentligen. Som sagt, en rät linje. K och M, där skulle egentligen stå siffror. För specifika ekvationer så kommer det stå siffror här. K, det står för en lutning. Det vill säga hur mycket lutar den här. De kan ju vara brantare eller plattare. De kan även luta åt andra hållet. Så det är K. Det står alltid framför X. Sen står en ensam siffra, M här. Och det är vart den här linjen skär i axeln. Och det är egentligen samma sak som med kurvorna. Den ensamma siffran där, den betyder ju även då vart kurvan skar i axeln. Så det är inte så något nytt borde det vara. Vi ska ta tre stycken exempel. Första exemplet, var skär linjerna i axeln? Och det är ju de här två olika linjerna. Vi ska bara kolla vart skär de i axeln. Nummer ett, den här linjen. Vart skär den i axeln? Ja, det är ju här va. Och den skär ju på höjden 2. Därför säger vi att M är lika med 2. Den skär på höjden 2. Den andra linjen. Den skär ju här. Vid minus 1. Så därför är M minus 1. Så M, eller vart den skär i axeln. Det är väldigt lätt att se om man har ritat upp linjerna. Vi går vidare. K-värdet däremot är lite krångligare att få till. Därför att nu ska vi kolla lutningen. Och vad har de för lutning? Och det man gör då när man har dem uppritade, det är att försöka hitta en triangel. Och det gäller att ta hjälp av rutsystemet här. Till exempel på ettan så kan jag ju hitta en triangel här. Där är en bra triangel. Den ska vara rätvinklig. Och när man hittar en bra sån där triangel med hjälp av rutorna, då kollar man hur hög är den här triangeln. Ja, den är ett. Den är ett steg hög. Den går från 1 till 2 och då är den en hög. Och den är 2 bred. Så för att få reda på K då tar man höjden som 1 delat i bredden eller basen som är 2. Och 1 delat i 2 det är ju 0,5. Så därför är K-värdet 0,5 eller lutningen är 0,5. Och ju mindre tal man får här desto plattare är linjen. Och ett stort tal på K då blir den brant. Så att på tvåan här så borde vi få ett större tal än 0,5. Och som ni ser, den här triangeln kan jag hitta på fler ställen. Jag kan hitta den här också. Eller jag kan göra en större triangel på hela det här. För det blir ändå samma sak. Därför då blir höjden 2. Bredden blir 4. 2 delat till 4. Också 0,5. Så det finns massa trianglar att hitta. Vi går över till tvåan då. Nu ska vi hitta en triangel igen. Ja, här har vi till exempel en triangel. Vi ska hitta höjden. 1, 2. 2 hög. Bredden. 1. 2 delat 1 är 2. Så k-värdet är 2. Lutningen är 2. Och nu blev det ju som vi trodde och visste egentligen, att den här är brantare. Alltså ska den få ett större tal än linje nummer 1. Så det stämde ju. Sen ska vi kombinera det här. Hur ser linjernas ekvation ut? Grunden är ju att y är lika med kx plus m. Så ser de ut. Och vi ska hitta en siffra där och en siffra där. Men det har vi ju redan gjort. På ettan.
y är lika med, vilken siffra var k på ettan? Ja, det var ju lutningen och den var ju 0,5, har vi hittat här uppe. 0,5 x. Och så sen m, det var ju vart den skär y-axeln, och det var ju på höjden 2, alltså skulle det vara plus 2. Så det här är ekvationen för linje 1. Och ekvationen för linje 2, y är lika med, vad hade den för k? Jo, den hade k, eller lutningen 2, 2x. Och så sen vart skär den y-axeln? Och den skar ju på minus 1, eller skär på minus 1. Så nu har vi ritat, eller skrivit upp linjernas ekvation. Och så hade jag ett fjärde exempel, och det är att vi ska rita upp en ny linje. Y är lika med 3x minus 4. Och här ser vi ju att den ensamma siffran, det är ju m. Vart den skär y-axeln, det är på minus 4. Ja, men då kan vi markera det. Minus 4. 1, 2, 3, 4. Här har vi minus 4. Där vet vi att där kom den här att gå igenom. K-lutningen, det är ju siffran framför x. Det är alltså 3. Den lutar 3. Och nu måste vi göra lite bakvägen här. Vi ska göra trianglar där egentligen höjden är 3 gånger så stor som bredden, kan man säga. Därför att här, när höjden var 2 och bredden 1, då var ju k-värdet 2, därför att 2 delat 1. Där ska vi skriva en etta. Och nu skriver jag 3. Det betyder att om vi kan hitta en triangel här där bredden är 1 och höjden är 3. Som vi säger härifrån. Och nu är vi inne på någonting som heter trappmetoden, när man använder de här trianglarna. Så för att hitta nästa punkt, för jag menar, vi kan ju sätta punkter på linjen så här för att kunna rita upp den. Och det är det vi ska göra nu. Vi utgår från den här punkten som vi visste. Minus 4. Därför att där skär den. Nästa punkt ska ju ligga, om vi kollar på det här, ett steg åt sidan. Och inte 2 steg upp, utan 3 steg upp. Ett steg åt sidan. 1, 2, 3 steg upp. Där ska nästa punkt sitta. Sen kan vi fortsätta så här. Som sagt, trappmetod. Det blir ju som en trappa det här. Från den där punkten som vi vet också ligger på linjen, då kan vi göra likadant. Om vi går ett steg ut, ska vi gå 1, 2, 3 steg upp. Där sätter vi nästa punkt. Och när ni ska rita linjer så bör ni alltid göra minst 3 punkter. Nu kan vi rita den här linjen. Nu börjar jag här, men egentligen ska man dra dem längre så här. För nu ser vi ungefär hur den ser ut. Ja, då gör vi det. Den här kan vi dra hur långt som helst. Men så där kommer våran linje att se ut. Och egentligen ska vi fortsätta längre hitåt också. Så nu har vi ritat upp en linje med hjälp av trappmetoden.